Tjenare! Välkommen till Gräsklipparmannens verkstad. Idag är det tisdag. Klockan är... Jag vill inte ens se vad klockan är för det är snart hemgång. Jag tänkte vi ska göra ett snabbt jobb här. Jag vet inte om det går snabbt eller inte, men då får vi ta del 2 imorgon i så fall. Men jag har fått in en sån här. Det måste vara en Kina-modell eller någonting. Jag har ingen aning. Elektronisk... Den här funkar i alla fall inte. Och det funkar inte överhuvudtaget. Det finns inte ett liv i den. Så jag tycker såna här jobb är rätt roliga. Ibland kommer folk in och så har de kastskyddet fram och den bryter strömmen. Så kommer de in, den funkar inte, gör man bara så funkar den, så får man en bulle. Men jag tycker vi är lite isär där. Så får vi se vart vi hamnar. Nu såg jag här att det var bara stjärnskruv överallt. Så vi kör så mycket vi kan med maskinen där. Jag hittar inte långbitset så vi får skruva lite för hand där. Men vi kör det vi kan här. Det var en jävla lång skruv där. Det var också en lång skruv. Den hade vi inte behövt att ta, ser jag. Vi tar de små korta. Och den långa, de lägger vi där. De andra lägger vi där. Så kör vi för hand här då. Det var en liten jävla skruv också. Sånt här gillar jag. Men det är lite... Man har ingen aning vad det kan vara för fel liksom. Men vi ska nog klura ut det. Eller så gör vi inte det. Vi kan inte lägga ner för mycket tid på sådana här heller. Liksom. Vi ligger på 790 kronor i timmen. Och en timme räknas ju så fort man tar i grejerna i stort sett. Oavsett om vi gör den på 5 minuter så blir det en timmas betalning. Så den här måste vi göra billigt för kunden. För den här är inte så värd att laga så mycket sådär. Vi kanske kan få en bulle eller någonting så kan vi dela med oss till lantmannafolket här borta. Så de får lite mat i sig också. Den ska upp där. Låsringen där. Fan, nu tog den tag mot fel håll. Ja, jag orkar inte gå och hämta den så får böja åt fel håll då. Vi får göra så här. Ja. Då ska jag klara det. Det var en jävla skittång jag fick tag i det. Man får böja så får vi sätta ett ny sån sen. Så. Fick vi väck den. Då ska vi se här. Den ligger så. Och den ligger så. Då lägger vi dem så. Vi ska se här. Fick vi med oss alla bultar där idag. Där satt den. Där. Ja, men då lyfter vi då. Det är försiktigt. Vi får se om det går att ta sig den. Det fan sitter någon skruv kvar, eller? Där sätter jag en till. Jag är blind. Där satt den. Så. Nu fick vi den dit där. Nu jävlar gick det lättare. Vi ser vad som händer då. Nu lägger vi ner den försiktigt där. Då ska vi se här. Ofta är det ju den här kabeln då. Vi kan ju alltid hoppas att det är det. Så vi ommäter den till dit förmodligen. Yes. Byter vi stiftet dit till, får gärna filma här Alex, så här inne. Det är ju de 2 kablarna där som går ut här. Så där har vi signal på den. Och den ska vi ha signal vid brytaren där då. Där. Så det stämmer ju. Fasen också, då var det inte det. Då kollar vi om det är avbrott i sockerbiten. Är det inte. Fasen också. Kan ju vara brytaren där. Det var det inte heller.
Då, nu börjar det bli riktigt kört. Den, vad är det för kabel, den blåa? Den går ju dit. Där har vi fan ingen signal. Fan vad skumt, kolla här. Nu mäter jag på den där. Blåa kabeln som går här. Bort till mikrobytaren där, det är till kastskyddet förmodligen. Vänta lite. Men vad fan ska ju vara signal här? Jakob, kom lite då. Kom lite och hjälp mig här. Jajamensan, hustomten kommer! Jag skulle vilja ha en hand till där. Andra sidan. Jag kommer hitåt då. Och du håller den där. Inte tryck inte fart nu. Nej. Håll den där bara. Precis. Så ska jag kolla här. Då ska vi se här. Då har vi ingen signal där. Vi får göra hål i den jävla kabeln här. Där har vi signal. Nej. Ta väck den. Där har vi signal, men inte där. Ja, tack. Ja, men vad fan, då är ju den kabeln kass. Då får vi byta ut den. Har vi så jävla lätt? Vad är det? Ja, nej. Du får vänta, jag tar det sen. Och så se, då är det nog fan avbrott i den kabeln där. Ta upp den mikrobrytaren försiktigt där. Se bara hur fan den sitter. Får gärna stänga av signalerna, Jakob. Då har vi den där. Kolla här, vet du. Kina-grejer, vet du. Vet du, kan fan inte ens sätta dit den. Vad irriterad jag blir. Helt ny såg, sa han. Han hade ju kört i, vad var det, 1 timme med den. Han har haft en, det här är felet. Så vi pausar lite så ska jag tillverka en sån kabel. Okej? Så nu tog jag en ny kabel där. Som jag bröt sönder. Jag kan inte hämta verktyget här. Så. Vad har vi det här? Klart jag ska använda det när jag har det. Framme. Så. Här är den blåa kabeln. Som troligtvis var av i den. Så den här ska vi öppna också och se vad fan felet var. Det var ingen kontakt i den. Så den lägger vi där. Noten likadan. Så då sätter vi fast den i här. Vi ser om vi kan böja upp den lite där. Vi får in den där. Ursäkta Alex. Så. Och så ska vi trä den lite snyggt så där som den andra kabeln låg. Då låg vi i det spåret där. Så att det blir några mer kabelbrott. Så. Så gör vi en liten fin snurr på den. In med den sockerbiten. Gör vi en liten krok där så vi får in den där. Så. Drar vi åt där. Så. Vi lägger den där den ska ligga på den sidan. Så dit med mikrobytaren. Så. Vad glad han kommer bli, den här gubben. Nu ska vi se här. Nu har vi kontakt där. Tänk om det bara var det här lätta. Det är ju inte alltid man fixar och lagar de här. Liksom man slänger ju hellre dem, för jag menar, de kostar ju inga pengar de här sågarna, va. Så. Ligger det en kabel emellan där? Gillar jag inte. Så.
Så, ser väldigt bra ut. Så, då är de långa var ju här va? Den var ju där. De två där. Den långa vet jag var i handtaget där. Sen resten är ju samma storlek där. Förutom den lilla där. Då skickar vi de här. Där. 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 Här. Nu har vi en där. Och så har vi en där. Jag tror inte jag drar det med maskinen. Jag tar det för hand där istället. Nu känner jag att jag får ihop allting riktigt där. Så. De orkar jag inte dra. Det är klart jag skulle haft ett långbit här, men jag hittade inte det. Så orkar inte leta. Men nu drar vi dem runt det här. Så vi ser. Den är dragen. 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 Tänk vad roligt om det funkade. Det är glad, Alex. Ja, får vi hoppas. Men det är ju inte värt att lägga ner pengar. 790 spänn på sån här. Det vet den kostar för 790 spänn. Ja, fy fan. Nu gjorde vi det bara för att det var en bra stammis till oss då. Va? Det är klart vi försöker hjälpa dem. Eller? Ja, men det är klart. Men detta har jag inte till den va? Den ligger ju i en filter in. Den ska fan ligga i botten där va? Så ska den ligga. Då ska vi se. Det här blir jättespännande. Så. Spännande. Hoppas inte den flyger i luften här nu. Hur är det? Låter lite högt kanske. De låter så elsågar. Fast inte riktigt så, men det är på grund av Kina-såg. De är lite mer högljudda. Men jättekul, det var ju snabbt jobbat. Det var ju synd bara att det inte var någon Husqvarna eller något sån där värsting Oregon-såg eller någonting. Så man kunde ta lite betalt för det här jobbet då. Men det kan vi inte göra nu i detta läget. Utan det får bli en bulle. Du, vi ska kolla varför det blir så här. Det vill jag gärna veta. Vi sprättar upp den här skiten. Jag vill alltid veta vad fan. Vad är det de har missat här? Frågan är om de har lördat lite. Vad fan har vi gjort? Kolla. Jag släppte bara ute. De har släppt det. Ja, jag vet inte vad ska jag säga. Dålig material eller jag vet inte. Skit i samma. Det var lite roligt att göra en elsåg för det är ju inte varje dag vi får in de här. Men egentligen tar vi 790 kronor så spara 790 kronor på denna fix. Kan man säga så. Jag önskar er en trevlig tisdag. Så hoppas vi ses på onsdag imorgon. Glöm inte gilla, prenumerera och släng iväg en kommentar.
Ha det bra. Hej!